Jaha, sitter hemma i Sundbergarnas sportsbar här, så vi dök på SSKs nya event och konferenschef Martin Wattberg. Så hälsar dig välkommen till Sparholm här på semesterresa och ja, som ny i SSK då. Tack så mycket. Du kom ifrån Mora tidigare här. Berätta lite vad du har gjort där. Jag jobbar i Mora IK, som också spelar Hockeyallsvenskan då, i 4 år. Slutade där förra hösten, 2013. Har haft roller som marknadsansvarig, webbansvarig, kommunikationsansvarig med mera. Men sista året har jag varit som marknadsansvarig med även lite inriktning mot eventbiten och lite liknande det jag kommer att göra lite i Södertälje. Fast inte så mycket fokus på partners och marknadssidan, utan mer på att försöka fylla arenan, dels matcheventa men även event utöver hockeyn. I Mora då, hade ni andra event än hockey där eller? Inte så mycket. Den arenan är ju inte lika utvecklad som AXA Sportcenter. Nej. Så den är ju mer, den byggdes om 2004 när Mora gick upp i elitserien från en gammal islada traditionell. Ja. Och då var det ju byggt på väldigt snabba ryck då. Det var på 160 dagar så byggde man om den till en licensvärdig arena till elitserie mått med. Ja, just det. Och den har väl inte haft samma förutsättningar nu som jag ser. Bara genom att titta på arenorna som de är, AXA Sportcenter kontra FF Mattsson Arena i Mora. Så det känns väldigt positivt och som en spännande utmaning här i Södertälje att istället komma till en arena som är mer anpassad för externa event än vad jag kommer från tidigare. Externa event när du är i Södertälje, har du hunnit känt lite på pulsen, kommer du få in konferenser och liksom, kanske svårt redan nu då? Ja, min företrädare här, Mikael Herrala, kom in här förra hösten och har väl egentligen dragit igång arbetet att utveckla AXA Sportcenter som en daglig konferensanläggning och användas till mer än bara kärnverksamheten hockey och Talang var ju live-sändningarna, delfinalen och finalen var ju i AXA Sportcenter och de var ju väldigt nöjda då av Fremantle Media som är produktionsbolaget bakom Talang. Ja, just det. Så där hoppas vi på att det eventuellt ska kunna bli återkommande. Det beror ju lite på också vad de har för planer för programmet Talang i framtiden. Men där kommer vi såklart att jobba hårt för att försöka få dem att vilja komma tillbaka. Och de var väldigt nöjda med upplägget i AXA och allt bemötande de fick. Sen finns det ju andra saker man tittar på. Det kan ju vara andra sportevent. Vi har ju basketlag i Södertälje som spelar i final. Har tidigare också kört finaler i Scanarink kan man förstå, även i AXA. Sen får man ju försöka identifiera olika marknader och vad som kan vara lämpligt. Det kan vara bolagsstämmor, företagsmässor. Så vi tittar på lite olika saker. Och sen framförallt att få AXA Sportcenter att användas mer frekvent dagligen på konferenser. Hur, ja, jag har själv varit iväg och jobbat lite på så här konserter och grejer på bland annat i Nyköping. Hur är det att ställa om i Södertälje och lägga annat golv och liksom köra en, ja, låt säga en konsert eller någon större grej på isytan? Kan man göra det lite snabbt? Ja, nu har inte jag satt mig in just i hur man jobbar praktiskt för att slå om dem. Men vad jag förstår så finns det ju, det finns ju sådana här dubbelisolerande golv som man lägger på isen. Ja. Och uppe på det kan man lägga en matta. Och det finns även folk som är vana med att göra det. Ja. Så det är ju inte allt för stor apparat att göra. Nej. Så det går ju och det som sagt, det är det som är förutsättningen också för att kunna göra saker under den aktiva hockeysäsongen. Att snabbt kunna lägga på isen och istället för att behöva smälta bort. Det skulle vara en omöjlig apparat att ta bort isen varje gång. Ja. Så det är en stor förutsättning för att kunna göra event mitt under brinnande säsong. Men sen är det ju det som är, jag menar, tittar man, vi har 26 hemmamatcher i Hockeyallsvenskan. Och med förväntan att vi ska såklart spela mer. Och 12 att det är klart det SHL, såklart. Och räknar man det så har vi 365 dagar om året minus de 30-35 matcherna som är. Så det är ganska många dagar mer på året som arenan inte används till event. Och som ger, man säger, pengar in till
klubben och föreningen. Så därför så är det viktigt att från att isen tas bort också fram till att vi lägger isen i slutet på juli, så är det jätteviktigt att vi försöker hitta andra event också. Alltså även som inte kräver att vi behöver lägga golv på isen. Mm. Ja, precis. Ja, något mer att tillägga där om ditt nya jobb på Dörren? Nej, jag hoppas att företagarna i Södertälje framförallt, nu vet jag att det finns ett stort engagemang, men att många tar till sig just att AXA är en väldigt fin och bra konferensanläggning som bra tillgänglighet, väldigt bra restaurang, vi har en restauratör i arenan som verkar och alltid bra mat. Mm. Och det finns väldigt goda möjligheter för att ha dagkonferenser och heldagskonferenser. Och få hela paketet med fika, mat och allting. Och vi har moderna konferensrum med väldigt fina lokaler i hela arenan. Och annars så ser jag ju fram emot hockeysäsongen också. Det ser väldigt spännande ut på det sportsliga. Mm. A-laget ser ju väldigt intressant ut. Mm. Ja, och det vill ha lite. Ja. Tankar. Ja, nu, jag brukar säga det när, i mitt tidigare jobb i Mora också, jag lägger mig inte i sporten så mycket, utan det får de som har fingertoppkänsla där jobba med. Men det ser väldigt spännande ut, och det kan jag säga med jag som inte kommer från Södertälje från början, och så att det känns väldigt spännande, och det känns som att hela föreningen andas verkligen det här, mobilisera och fansen är med, företagen är med, spelarna är med, tränarna är med, hela kansliet är med, och det känns som att det är lätt att komma in när det är den här go-känslan, ja, i föreningen. Och det, jag tror verkligen på det här bygget inför året, och det har vi tur, vilket vi ska ha. Det krävs mycket tur, men även en hel del skicklighet för att ta steget upp. Och jag tror faktiskt att som det ser ut nu så tror och hoppas jag på att Södertälje kommer vara ett av de här två lagen som tar utvecklingsplatserna. Om inte annat får vi ta andra chansen och gå den vägen, men det är bättre att ta det direkt. Steg, ja. Mm. Så det ska bli kul att vara med på resan, och jag hoppas att publiken är med hela vägen också. Mm. Det krävs att vi fyller AXA Sportcenter varje match. Mm. Bra tryck, då blir riktigt bra sjätte spelare. Mm. Ja, då syns vi mer i vinter och sen. Jag är glad att vi fick störa er på semestern här då. Ja, första ispasset kan vi ju nämna. Ja. 4 augusti. Måndag 4 augusti. Då drar vi igång. Klockan 17. 17 var det, va? Ja, 17.30 där. Så öppnar vi upp dörrarna till AXA. Ja. Och det är vad jag förstår har varit ett väldigt populärt event. Det brukar vara runt 2000 personer där. Ja. Så vi siktar väl på 3000 i år, om alla kommer. Mm. Hoppas vi lyckas med det. Det är inte omöjligt, för det känns som det är lite drag runt hockeyn i Södertälje just nu. Ja, det känns positivt. Mm. Nej, vi får tacka att vi fick störa. Ja, tack själv. Tack.